Enderman, kill it. Och flydde. Så nu har jag mycket plats nu. Bra. Jag gjorde kolblock. Bra, jag med. Jag fick 56. Där någon ville mucka med mig. Nej! Vände. Varför? Jag huggde en massa kolblock och sen, eller kol och sen bara var det lava under. Dog du? Igen? Nej, det hade nog startat i chatten. Ja, det kan man. Heavy redstone. Perfect, perfect. Och där var du. Okej. Okay. Vi borde göra redstone-block också. Vad har jag gjort det? Vadå, tar inte det plats? Jag är redan före dig. Redstone block. Redstone. Jag har en arbetsbänk där borta. Ja, jag också en. Så. Och ja. Perfekt. Här borta har vi lite kol. Det är lite sunt, du kan inte göra med de där järngrejerna du har. Nej. Det var roligt, vi kunde göra sådana järnfarmer med det. Ja, oh, det är så mycket järn så att det är tråkigt. Vissa är kolblock. Då får det inte vara järnmynt. Då kanske vi kan göra sådana järnbankar. Här har vi en bank av järn. Jag har hittat den här. Redstone! Jag tar redstone och tar det. Okej. Okay. Sen ger jag den också. Oh shit. Jag lever nu. Nej, jag får inte säga det. Då kommer hon. Så. Den har jag fel. Hallå? Hallå? Hallå, hallå, lag. Varför är det lag? Jag tror det var mitt internet för... hör du mig eller? Ja. Ja. Jag buggar grovt nu i spelet just nu. Så... Ska vi inte mina nu och gå på någon äventyr och hitta den där bajon? Vi får mina klart också. Okay. Medan vi mina eller vi går på äventyr, då kommer det väl grilla. Jag tror jag ska avsluta inspelningen för jag kommer inte ladda upp den ändå. Ja. Så hej då till min inspelning. Okej. Okay. Du kommer ändå inte lägga upp det. Nej, det är inte säkert att jag kommer lägga upp den om jag får riktigt grov lust alltså. Så. Tog du alla mina kol här nu? Ge mig alla mina kol! Okej, okay, vänta. Sluta, sluta. Det var inte jag som... Aj, aj, aj! Zombie! Aj! Aj. Det var inte jag som slog dig. Hallå? Ja. Det var zombie som dödade dig. Bara så du vet. Har du mina kol? Jag har typ allting. Jag har inte resten. Du har inte alls kol? Nej. Du kan få allt mitt kol och allt kol överhuvudtaget. Hoppas någon. Du får allt. Reds. De kan också få här. Kommer här nu. Lite mat. Jag kan mitta lite redstone.
Picken vet jag inte vart den tog vägen. Oh, här. Och en pilbåge. Pilbåge har jag inte. Jag vet inte vart alla saker bara, de bara försvann. Picken försvann också. Eller jag har ingen pilbåge på mig, jag har inte. Det är lite tusen kan försvinna. Två som verkar inte möjligt. Jag tror det finns inga mineral, vi har... Ja, vi gräver oss upp, eller? Ja. Är det vilt iron? Det är tråkigt ändå, måste jag kolla om vi gräver, eller? Ja. Oj. Det är dumt att lite äventyr. Ja. Och kanske nya bajons eller någonting. Åh. Oh. Nej, det är en ny gruva. Eller grotta snarare. Åh, jag hatar att byta. Okej, vi kan... Här tar vi kol. Jag tror jag har mycket videor nu. Ja, det har du nog. Vad är jag? Just det, jag ska avsluta inspelningen, så hej då! Ja, du kan lägga upp. Hej då! Hej då! Hej då! Så, okay. Nu avslutar det helt lagfritt. Jag ska ställa upp grafiken i full version. Och nu kanske jag ska spola här nu. Häng på! Häng på när vi spolar. Och guld. Vänta, det är silverfiska här. Nej, det var det inte. Tur. Vilken... Nej, jag vet att det skulle vara också. Vilken nivå spanar silverfiskar? Det beror på... Tror jag. Nej. Okej, vi bara går upp här, då kommer vi högre upp och då slipper vi gräva mer. Och vi köpte Dreamses kanal på en video på Hardcore. Nej, jag prenumererar inte ens på Dreamses. Där har han på någon nivå, då hittade jag silverfiskar. Okej. Såg du också Dreamset på trailern? Ja. Oh. Coolt va? Nej. Jag såg han inte ens. Okej, vi gräver oss upp här. Ja. Vi hoppas vi inte hittar lov. Sätt vackla. Ja, så. Konstig med myset. Spelar du med mus? Nej. Ja, just det. Platta då. Ja. Mojängen.